hedersdiplom i förpackning på gastronomiska samtals produktutvecklingstävling Matverk 2015. Det är inte så illa. Grattis! Tack så mycket. Vi är väldigt stolta över det. Du är ensam representant från Östergötland här just nu idag. Vem är du och vilka är de andra? Jag heter Sam Degerfelt och jag jobbar på Vårdnäs stiftsgård som kock där. Och jag har min chef Jonas Ridderström. Och så är det från Boxholms Ost, Ulf Johansson. Så ni tre har kokat ihop en bra produkt och dessutom förpackat den väl. Vad är det för produkt till att börja med? Ja, det är ju en mugg som du kan köra. Som vi ska fylla med färska grejer då, och sen försöka sälja ut till kunder. Då, och sen, så att det lätt kan kunna mikra dem och värma dem. Lite snabbmat. Snabbmat. Om vi börjar med soppan, vad innehåller den? Det är rotsaker och lite pumpa och sen är det ju grädde och sen toppar vi det med Boxholms chiliost. Så det blir lite, den är krämig och den blir väldigt rivig i smaken. Och det skulle vara lite säsongsbetonat det här innehållet också, förstod jag. Ja, det ska det bli. Alltså, tanken är att ta fram en förpackning och så kan vi ändra oss efter säsong och göra den aktuell och färsk hela tiden. Ni har ju marknadsfört den här soppan redan lite med lite speciell teknik. Ni har använt er dialekt. Hur låter det? Ja, vi är ju skötar. Vi kan ju inte göra någonting åt det. Tyvärr, det är så här vi låter. Och nej, men det tycker vi är... Ja, ni får, så här är vi. Tack. Men vad säger ni? Vad kallar ni soppan? Soppa. Eller, ja. Det härtade ner och... Ja, glana och glo, vet du. Ja, okay. Det är ett roligt inslag, tycker jag i alla fall när jag ser förpackningen. Vad är det speciellt med förpackningen annars, skulle du säga? Nej, det är just att vi ska kunna göra den här soppan och kanske hjälpa till inom kyrkans värld och åka ut med lite mer akuta insatser, till exempel som det ser ut i dagens samhälle och allt uppe. Och sen även kunna sälja den i snyggt och i olika storlekar. Och lite överskott och sådär kan hjälpa behövande. Det är ju tanken med det hela. Och sen när soppan har det här formatet som andra soppor har, så den hamnar lätt i butikshyllan om man vill sälja den till konsument, förstår jag. Men det var någonting med locket också. Ja, det har jag inte riktigt bra koll på. Det är Jonas här som är designen av det där, så det vet jag inte riktigt. Och Jonas har hunnit åka hem. Jag tror att ni kan lägga smaktillsatser och sånt som inte mår bra av att ligga i soppan i locket. Ja, just det. Som man kan ha lite olika, kanske krutonger eller någonting sånt där. Så kommer det bli. Men en verkligt fin produkt och väldigt fint förpackad med gott hjärta, får man ju säga. Ja, det är tanken. Och det är många som har hjälpt till med det här, så hela stiftsgården är ju inblandad. Så vi är jättestolta över den här grejen. Roligt, det tycker jag ni kan vara. Så grattis och lycka till. Tack så hemskt mycket.